min mormor brukade så här sätta mig på borden om det var så här familjehäng eller familjefest hemma hos mormor så här. Vilket var väldigt ofta, för det är ju typ sånt man brukar göra borta. Hela familjen samlas och då så skulle liksom artisten göra ett uppträdande. Och då kommer min yngsta morbror och ska liksom presentera. Och nu, han var typ 12 då också. Så att han tyckte det var skitroligt. Han bara, så nu alla måste applådera för artisten Omar! Och så gick inte jag upp förrän alla började applådera. Så jag stod liksom bakom ett gardin och bara väntade på att alla skulle applådera. Och sen skulle jag gå upp på scen och så, ja. Så att det var ju tider alltså. Brukade dra av mig blöjan och slänga den. Liksom. Oj! Ja, det var liksom... Det är ett annat form av uppträdande. Ja, alltså det var stripper mode alltså. Och alla liksom dog och applåderade. Och jag fick ju crowden att gå wild liksom. Det var ju det jag älskade typ. Tiden i Venezuela, då var jag ju bebis. Men jag kommer ju ihåg väldigt mycket, för jag blev ju 6 innan jag flyttade liksom. Så jag kommer ihåg min skola jag gick på, några klasskompisar. Nej, men det var en jättefin tid. Alltså jag kommer ihåg, jag hade ju liksom mina nära och kära liksom. Jag kommer ihåg min mormor och hennes systrar och mammas syskon och mina kusiner. Alltså alla, jag hängde ju med alla hela tiden. Jag var ju första barnet i mammas generation. Först, andra barnet, det var jag och min kusin. Så vi var ju liksom bebisarna i den nya generationen. Så att jag kommer ihåg att det var väldigt mycket kärlek liksom med familjen och sådär. Venezuela på den tiden var ju ganska bra. Allt liksom funkade och så. Men min mamma hade alltid en dröm sedan hon var ung att flytta till Europa. Så sen hon var typ i vår ålder så har hon alltid velat flytta till liksom Italien, var hennes så här dröm. Sen jag föddes att Venezuela skulle gå neråt. Och det var ju på grund av att hon inte litade på presidenten. Mm. Chavez. Nej, så att sen han blev president, det var ju typ väldigt nära inpå när jag föddes. Så att när jag föddes blev han president typ. Mm. Och mamma bara, det här landet kommer gå under. Mm. Så sen den dagen har hon tänkt så här, jag måste flytta ut från landet för att jag vill att min son ska ha den bästa framtiden. Look at her now. Hon hade rätt. Venezuela inte alls lika bra idag och nu har liksom hälften av min familj och släkt flyttat ut för att det går inte att leva där liksom. Sen så lärde hon känna min låtsaspappa då, som är min pappa idag. Och så kom han till Venezuela och lärde känna oss. För att de kom i kontakt liksom. Och sen ett halvår senare eller någonting så flyttade vi till Sverige för att vi lärde känna honom. Och han var svensk? Ja. Mm. Vad var din biologiska pappa? Han är i Venezuela. Han levde inte idag. Min pappa gick ju, min biologiska pappa gick skilda vägar efter att jag fyllde 1. Så att jag är ju bara växt upp med mamma, basically. Och mammas sida av familjen och släkten och sådär. Frågan är väl, vart tog alla våra saker vägen? För att han lämnade mig och mamma utan något, typ. Han tog allt som fanns i huset. Och vart tog allt vägen? Det är typ det enda jag tänker på. Så här, alla mina så här, bebiskläder, mycket bilder på mig när jag var liten, mammas grejer från när hon var liten, alltså väldigt mycket sånt. Vart tog allt det vägen? Vad fan gjorde han med allt det där? Så jävla sjukt att liksom ta andra människors privata saker och kläder och bilder och liksom mina bebissmycken liksom. Jag hade små smycken som passade mina handleder när jag var liten liksom. Vart fan tog allt det vägen? Vi klarade oss själva med vår familj och liksom sådär. Och sen så lärde vi känna Thomas och han blev ju ett nytt ljus i våra liv liksom. Och sen flyttade vi till Sverige. Och sen dess har de varit gifta i 16 år nu. Så han är ju verkligen din pappa. Ja, han är min pappa. Det finns ju ingen annan liksom. Jag hade väldigt lätt att lära mig språket liksom. Det är alltid lättare när man är ung, alltså ja, barn. Ja, men så är liksom. Det blir ju det. Så för mig var det ganska, det var chill. Sen så blev det lite tuffare när jag började skolan liksom. Och verkligen insåg att så här, oj, jag är inte där som alla andra. Jag kan inte prata lika bra som alla andra. Jag ser inte ut som alla andra. Alltså. Då bodde jag i Göteborg med mina föräldrar.
med mina föräldrar. Och jag började en skola där det var typ väldigt mycket utländska barn. Jag vet inte vad man liksom... Ja, det var i alla fall väldigt mycket utländska kids och lärare som gick på den skolan. Och där hade jag ju tur, för att det var ju två... Jag blev ju väldigt, väldigt nära vän med två klasskompisar. De var ju också latinos. Så de hjälpte mig jättemycket. De översatte, de pratade spanska med mig och hjälpte mig. Och sen var en av lärarna också... Flera stycken faktiskt, både på fritids, och en av mina lärare var också spansktalande. Så jag hade väldigt mycket tur. Och sen så hade jag en spansktalande lärare som hjälpte mig på min svenska 2. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg så mycket från den tiden när jag inte fattade. Men jag vet ju att jag inte fattade. Liksom. Jag var väldigt så här, ja, säkert att många svenska barn liksom inte kunde fatta mig. För att jag fattade inte dem, obviously. Men jag lärde mig svenska ändå tillräckligt på typ ett år. Det var när jag blev lite äldre. När alla började bli lite mer medvetna. Då bytte jag skola, för att vi flyttade från Göteborg till Halland, Kungsbacka, utanför Göteborg. Stället som heter Åsa. Det är väldigt fint i Åsa. Och det är väldigt, det är inte alls lika många utländska familjer som bor i Åsa. Alltså det var jag och mamma. Ja, ah, okej. Okay. Alltså det var verkligen så det var. No joke. Alltså det var jag och det var mamma. Och alla resterande 1000 som bodde där var vita familjer. Vi kände oss inte 100% välkomna. Mm. Men det fanns också några där vi kände oss jättevälkomna. Då började jag fyran där. Och då hade jag ju liksom hunnit lära mig svenska, men inte på den nivån som alla andra var på, obviously. Jag var ju fortfarande inte där när det kom till svenskan. Och sen så var jag den enda utlänningen, den enda mörka, den enda killen som sjöng och dansade. Och det var där liksom folk började bli medvetna, och tjejerna gick runt med dyra väskor redan från typ 5-6. Och killarna skulle vara skitcoola och balla, du fattar. Alla spelar fotboll. Väldigt litet, en liten by liksom. Så det var ju där det började, och det var där det började liksom bli lite jobbigt för mig. För alla de här anledningarna liksom. Men jag tog ju mig igenom det. Men det var ju... Nu sa folk elaka saker till dig då, eller? Ja, väldigt grova saker också till och med. Saker jag inte ens... De sa allt du kan tänka dig. Typ N-ordet och sånt. Ja, N-ordet, absolut. Och folk googlade ju upp svarta personer. Och sen så skulle de liksom bevisa för mig att jag ser ut som dem. Och det blev liksom, det var som att alla barnen verkligen gjorde det tydligt att jag var annorlunda och inte alls såg ut som dem. För de kallade mig det, även fast jag inte är det. Jag är liksom en latino. Jag är inte en svart person. Jag är inte liksom afrikan. Vad heter det? Men man kan ju tro det ibland på grund av mitt hår, för att jag är ju ändå, jag är inte vit liksom. Men för dem så var jag ju en svart person. Men de kallade inte mig det, utan de kallade mig för N-ordet. Och det var ju, och jag vet ju inte vart barn får det ifrån liksom, klass, alltså 5 eller 4. Och det fortsatte ju till 6, och sen så det blev bara värre och värre på den skolan. Och jag var nästan inte ens medveten om hur illa det faktiskt var. Förrän i efterhand när mamma har berättat att så här, du var ju jätteledsen. Så många gånger kom jag hem gråtandes. Och mamma var liksom verkligen tvungen att göra saker med sina egna händer. Alltså vi drog ju och pratade med rektorn. Mamma hjälpte ju mig. Hon var ju där, och Thomas åkte hem till ett par föräldrar. För att när jag gick i 6 så var det en kille från 9. Han drog mig i håret när jag satt på en buss och vi skulle på någon utflykt typ. Så drog han mig i håret skithårt bakifrån, och alla hans polare skarvade liksom. Och jag var liksom 3 yngre. Men vidrigt ju. Jätte onajs liksom. Och jag vill vara år så sjunga med Erik Sade på Kristallengalan. Vilket var skitkul. Alltså
Erik sa, det var ju min idol verkligen när jag var så 10-11 år. Och jag fick ju chansen att sjunga med honom och det var helt sjukt. Och då gick jag ju i samma skola fortfarande. Och då sa de ju liksom massa sjuka grejer till mig om Erik. För att få mig att må skit. Alltså så här, han är ju det här och han är ju där. Hur kan du träffa honom? Han är ju det här. Och jag bara, alltså det fick ju, det var ju skitjobbigt att höra på liksom. Nu vill jag inte säga vad de sa för att det är bara jätte onödigt, men de sa verkligen massa bajs hela tiden och jag kom ju hem och sa till mamma bara, jag vill aldrig mer sjunga igen, och grät och var liksom så här, jag vill aldrig mer göra det här, jag vill bara sluta med det liksom. Och hon verkligen, ja, men stöttade mig i det liksom och sa till mig att fortsätta om det verkligen var det jag ville göra liksom. Så att det var ju verkligen upp och ner. Barn älskar att smörja in sig med solskydd. Inget. Ingen barn gillar att ha på sig. Jag börjar försöka tänka att mina barn hatar det. Ingen vill ha på sig solskydd. Nej. Utan det är föräldrar som gör det. Exakt. Jag valde själv att göra det när vi var utomlands. Dränka mig i solskydd. Sätta mig i skugga. För att jag inte ville bli brun. För att jag, när jag var mindre blev jag typ mycket brunare än vad jag blir nu. Vet du, jag med. Det är jättekonstig grej. Jag får kämpa och liksom verkligen... Ja. Alltså steka på som fan i timmar för att få lite färg nu. Men när jag var liten, alltså jag blev så mörk liksom. Och det ville jag ju inte. För då var jag alldeles för mörk när jag kom tillbaka hem igen. Och när jag kom till skolan och var alldeles för mörk, då fick jag höra kommentarer. Vilket inte var så kul. Och för mig var det så här, men va? Men ni har ju också solat hela sommaren. Mm. Ni är också gyllene bruna och söta, typ. Medan jag var inte alls gyllene brun, jag var asmörk liksom, jag kommer om. Sen ville jag platta håret och jag sa alltid till mamma, fan jag vill ha blå ögon, för alla killar i min klass hade blå ögon och hade så här perfekt vaxhår, så här, du vet, riktigt fjortis. Och jag ville ju ha samma, men jag hade inte det håret, jag hade mörkt hår, jag hade lockigt hår, kunde inte ha rakt sådär. Så det var ju mycket sånt där som jag också försökte passa in med liksom. Det är så mycket att jag plattar mitt hår, du fattar inte. Har jag varit sån gullig kid med lite så här lockar? Jättefint ju. Ja, det har varit fint. Så fint. Men jag har inte en enda bild på mig när jag är liten och har så här lockigt hår. Det suger. Mig hittade de på YouTube. Så då hörde de ju av sig till mina föräldrar. Och sen så blev vi ihopsatta liksom. Var du en YouTuber på den tiden? Nej, utan mamma filmade ju alla mina uppträdanden när jag sjöng och sådär. Och det la hon ju ut på YouTube. Åh, ditt största fan. Ja. Sågs vi alla 2013. Typ i februari eller någonting. Och kom jag till Stockholm för sången. Och så sågs vi i danssalen och dansade tillsammans. Och sen 3 månader senare så sa det boom. Och då var vi överallt. Efter 3 konserter med Bieber. Och då gick jag ju 7:an. På den nya skolan. Och då vände ju hela mitt liv. Då blev jag ju den här coola killen istället. Som alla stirrar sönder. På skolan. Även. Du kunde inte gå i korridoren ens. Det var så alla vände. Nej, men alla stirrar och alla sa hej. Och sen så kunde jag undvek alltid fotbollskorridoren. För att det var där jag hade lite enemies hela tiden. Alla fotbollskillar är liksom toxic för killar som gillar att sjunga och dansa. Kanske inte alla. Men kanske inte. Nej, absolut inte alla fotbollskillar. Jag var ju rädd för att gå där. För att jag kände att varje gång jag gick förbi fotbollsklasserna. Då kände jag mig så jävla liksom utstirrad. Och jag kände mig så jävla. Jag kände mig som ett får när jag gick in i så här. Korridor med massa vargar. Då fick jag ju liksom en helt annan uppmärksamhet. Gud vad jag känner mig som typ 35 när jag pratar om det här. Vi gjorde ju gig. Vi dansade liksom en högtalare på gatan. Det var ju det som... Men sätt på lite musikvideos och sånt, va? Ni har med er musikvideos? Ja. Ni hoppar på typ sugger och volter och... Ja, exakt. Och vi är liksom mitt på stan och så gjorde vi alltid en ring med massa fans runt oss. Och så dansade vi mitt i ringen liksom. Det var ju det som var vår grej typ. Och många av de gångerna var ju polisen tvungna att liksom avbryta. Och det blev ju kaos. En gång var vi i Göteborg, högst upp på avenyn. Var vi i Göteborg och det var ju liksom typ 1000 pers där. Wow. Framför. Det var ju som en fucking konsert mitt på gatan. Ja, och ni ska bara gå och dansa lite. Ja, vi ska bara gå och dansa lite. Och folk... Och vi hade ju satt upp så här... Du vet, sån här tejp runt om. Så att folk inte skulle gå fram, liksom. Men det höll ju inte. Folk bara
divade rakt in. De hoppade på oss, de kramade oss. Vi började liksom springa runt där, för vi visste inte vad fan vi skulle göra. Och då så bara flög det med människor in. Och sen så kommer Aina och liksom ska gripa in och stoppa alla. Och det blir ju bara kaos. Och sen kommer en polisbil och så bara blir vi puttade av vårt management och våra day-to-day managers. Och bara, springer i bilen! Och vi bara springer och mamma bara, vad fan händer? Och våra föräldrar fick ju panik varje gång. En annan gång såg vi hos Felix. Och då var vi själva hemma, jag och Felix tror jag det var. Mitt på natten, han bor ju liksom i Värmdö. Då bodde han och hans mamma, jag vet inte ens vart, men de flyttade efter det. Men de bodde i alla fall någonstans mitt ute i liksom skogen. Det är bushen. Ja, det är verkligen där borta. Här, alltså jag har ingen aning vart jag var. Och där var vi liksom, och det finns typ inga människor där förutom grannarna då. Det var några hus eller sommarhus, jag vet inte ens. Och då stod det liksom två människor på gatan under en lyktstolpe. Jag kommer ihåg det här så tydligt. Och så stod de bara där och såg vi bara två silhuetter. Två människor som bara står där och bara stirrar rakt in i huset. Så här. Vi ser inte vad det är för människor. Vi ser bara att det är två som står där och kollar in. Vi bara, japp. Men vi antog väl att det var fans liksom. För vi var ju vana vid att folk var så crazy liksom. Som att jag redan också hade sen innan haft väldigt svårt med umgängen. Kompisar, klasskamrater. Jag känner mig alltid den annorlunda personen. Hela tiden, hela min uppväxt har jag känt det. Och på grund av språk, utseende, etnicitet, vad jag gör, mina intressen, allt. Sen när jag började med ett band med tre vita killar. Svenska killar från Stockholm. Som känner varandra sedan innan. Dansat hela sitt liv, streetdance, och de har dansat ballett och de har gjort allt sånt här. Var det ju också svårt för mig att så här, verkligen bli en liksom en gänget. Det har alltid varit svårt för mig. Och det var inget, det berodde inte på dem, utan det berodde bara på, jag vet inte, det var bara lite svårt. Och liksom vi hade ju många diskussioner och vi liksom pratade väldigt mycket med varandra om att så här, vi ska hålla ihop och vi måste tänka på det här och jag måste tänka på att våga prata, för jag var också väldigt alltså jag var ju väldigt rädd för att prata om sånt, seriösa saker. Och liksom om jag kände någonting, om jag blev ledsen eller sur, då var jag bara tyst och bara så här, då blev jag dryg istället liksom. Och det var ju för att vi var unga, vi var liksom 14, 15, 16. Vi hade ju problem för att, men alla trodde ju att vi inte hade problem, att vi var bästa bros. Och det var bara kaos och alla älskade The Foo, och det var bara, men det är bara att tänka, jag tänkte i syskon, hur mycket de bråkade när de var 14-15. Alltså, vi var inte syskon. Men vi blev ju som det. Liksom, för att vi var ju tvungna att vara med varandra hela tiden. Och till slut så blev det ju problem. Liksom. Så att jag kände mig väldigt utanför väldigt ofta. Och de kände att... Nu ska jag inte prata för grabbarna. Men vad jag tror i alla fall så kanske det är att de kände att jag kanske drog mig undan. Och att de kanske försökte liksom nå mig liksom. Så att jag ska inte säga att det är någons fel här, men det var bara så det blev liksom. Och privat med vänner också, grabbarna hade också säkert jobbigt i skolan, och jag hade också jobbigt i skolan när vi var med i bandet. För att även fast vi fick mycket kärlek blev det hat, väldigt mycket hat. Och folk gick runt på skolan och liksom sjöng "Don't step on my kangaroo", och så kollade de på oss och liksom drev med oss. De gjorde ju så med mig hela tiden när jag gick i korridorerna. Så det var ju så här väldigt mycket sånt. I would say that my songs are a little bit more rhythmic, more like raw. Do you want to do everything in Spanish or? I would say like for now, like the start, I would do Spanish, yeah, because I really want to go to Latin America and do stuff over there, because there's where I'm from, and there's a lot of people and that could listen to my songs, you know? Since a kid, I've always been into singing, mostly performing. Like, inside myself, I love when people watch me and think like, whoa, you know? Because sometimes when I'm on stage, sometimes I get crazy and I do crazy stuff on stage. Because I don't really care about what people would think if I would do something. And people would be like,
oh my god, chill, you know, like I'm not chilling on stage, I'm not chilling. Just nu känner jag bara att jag är fortfarande ung och leker sönder. Jag gillar Prince också, hans stil gillar jag väldigt mycket. Jag bara försöker hitta vägar liksom. Jag känner inte alls att i mitt liv overall att jag har så liksom. Jag är väldigt all over the place. Det för män är skittråkiga. Och hälften av mina kläder som jag köper privat är ju från tjejsidan. Får du mycket kommentarer om ditt utseende och liksom hur du klär dig? Alltså, eftersom att jag är väldigt unisex i kläderna och typ hälften av mina kläder är från tjejsidan, så plus att jag är också väldigt liten. Väldigt lik mamma. lockar. Det är inte jättemånga killar som har långt lockigt hår liksom. Så ibland så tror de att jag är tjej liksom. Det är så kul för att folk så här, skriver till mig och bara, vilket kön identifierar du dig som? Vad har du för sexuell läggning? Är du tjej eller kille? Bla bla bla. Man bara, Jesus Christ. Jag brukar säga, när folk frågar sådana privata frågor, då brukar jag alltid, om jag svarar, då svarar jag ju, vill du haffa? Säger de då nej, då frågar ju jag då, varför undrar du då? Jag ska inte säga att jag var asdeprimerad, för att det var jag inte. Men jag var lite on the low förra sommaren och lite innan sommaren. Corona hände ju, så vem var inte on the low liksom? Och sen så, jag hade ingenting för mig och det stoppade liksom allas liv. Och jag kan tänka mig att hela världen kände likadant, om inte värre än mig liksom. Så jag var bara fett otaggad på allt, känns det som. Och det var ingenting som gick som jag hade planerat, som alla andra. Men jag tänker lite mer när det kommer till just mitt jobb och karriär liksom. Allt annat skit jag i. Jag hade ingenting att göra och jag kände bara, amen, ska jag börja plugga typ? Alltså, vad fan ska jag göra liksom? Så jag sökte plugget alltså. Fakt, jag har inte gått gymnasiet. för att jag sket i det, för att då var jag mitt uppe i bandet och turnering. Så att, for no, yeah. Ja, exakt. Och precis när jag skulle börja gymnasiet då, om jag hade börjat, då var vi i USA i typ 3 månader. Så jag bara kände, så jag sket i det. För att jag visste att jag skulle få F på allt. För att jag sket i det. Och nu så, förra året då, skulle jag börja plugga. Och jag bara, men fan, jag har inget att göra. Jag går gymnasiet. Jag börjar plugga distans. Det kommer ju typ gå sådär, men jag gör det bara. Och sen så sökte jag. Det tog ju typ en månad innan jag liksom kom in och sådär. Och under den här månaden, det var då hela Young Royals-grejen kom in i mitt liv. För att min kompis Felicia Truedsson. I have a plus that Simon likes to sing because I sing. So that we have that in common and I felt that kind of strength. So when I had to show my voice and you know when it came to okay we're gonna do this, you have to sing a little bit. I didn't sing a little bit, I sang a lot because I felt like I had strength there and I felt like ain't nobody gonna do this like me when it comes to singing. So I just had, if you guys want a Simon that sings good, pick me. I heard that he was going to be a gay character. I was like, yes, nobody else will do this better than I do. And then I found out that I got the role here. So me and my mom and my family just ran to the beach. We live really close to the beach here. And we just ran, we just dived in into the ocean and just screamed. It was so much fun. Jag tror att de vet att du inte vill komma tillbaka. Ja, skolan tror, alltså. Jag tror att de fattar att du har lite annat. Ja, jag tror också att de har förstått det nu. Jag tror inte folk ser det hans vänner ser. Alltså det är så här, jag kan tänka mig att man kan se dig som väldigt så här... Gud, jag vet inte hur jag ska förklara. Men väldigt så här, inte nonchalant, men väldigt så här, du har... Du... My circle. Ja, men precis. Och det är så här... Men det... alltså, jag ser dig som världens gladaste människa. Alltså typ. Och världens typ gulligaste. Alltså, nej, men alltså, jag vet inte hur man ska förklara riktigt. För det är så här... Jag tror verkligen inte folk ser eller fattar vem Omar är. För jag tror inte heller du har visat alltså, så här, men jag... i samband med att du... Samtidigt så är jag ju mig själv. Men det känns som att så här, det du försöker säga är att jag har typ en liten mask på mig. Typ.
Ja, men lite så. Om mamma, varför fick hon en låt? För att jag tycker att alla mammor förtjänar en låt. Ja, den skrevs ju till min mamma från början såklart. Och hon förtjänar den för att hon är helt enkelt bäst. Vad betyder hon för dig? Nej, men jättemycket. Alltså, utan henne hade jag inte liksom varit där jag är idag och den jag är idag. Så att, det är ju väldigt mycket tack vare henne. Hon har verkligen kämpat och prioriterat mig helt enkelt. Hur går det med kärlekslivet deras då? Du kommer in här. Men kärlek finns ju där på många olika håll. jag älskar min mamma. Vi har väldigt fin kärlek tillsammans. Kärlek finns. Kärlek finns, ja. Kärlek finns. Ja. Men kärste, har du det? Nej. Victoria? Jo. Nej. Ja, kanske. Rihanna är sjuk alltså. Jag har dött för henne sedan jag var typ 15-14. Och än idag gör jag det. Jag är lika såld på henne. Alltså hon är så jävla grym. Och jag vill liksom bara... Krama henne. Ja, jag vill bara krama henne. Alltså hon är så jävla bra. Och hon är så jävla rik. Och hon har blivit rik för att hon är så jävla smart. Och hon är liksom billionaire. Och hon har sitt liv. Och alltså nej, och hon är så snygg med A$AP Rocky. Alltså det går inte. Wow. Jag vill bara krama henne. Du kanske får träffa henne då. Jag hoppas hon har kollat på Young Royals. Nej, då dör jag. Då tänk dör jag. Hon har legat hemma och bara så här. Med A$AP Rocky, så här, en myskväll. Så har de kollat på Young Royals. Wow. Nej. Hon bara, who's the guy? Omar. Oh my god. Tänk om hon har gått in i smyk på min Instagram och kollat in mig. Hon bara, ska like? Hon bara, no. No, jag skiter no, i det. Like, no. Oh, fy fan alltså. Nej, hon är störd alltså. Wow. Ja. Fan, jag vill bara säga liksom, kan inte alla bara sluta bråka och älska istället? Mm. Det är fint. Det är bara det jag känner liksom. Kan inte alla bara vara snälla för en gångs skull? Ja, det är bra faktiskt. Första priset går till Omar.